Hej och välkommen tillbaka den här gången handlar om ekvationssystem med additionsmetoden. Som jag har sagt innan om du har inte kollat mina för videos så säger jag en gång till vi behöver två ekohuner så att vi kan säga det som additionsmetoden som ekvationssystem menar jag om man skriver igenom den här hacket då och vi har, haft, vi har gått igenom redan två stycken grafisk lösning. När vi ritade. Och sen vi har också algebraisk lösning. Och algebraisk lösning delar vi i två metoder. Det är ju en som kallas för ersättnings metoden. Och den ena är som jag ska gå igenom nu heter additionsmetoden. Tanken med additionsmetoden är att det ska eliminera, det ska göra att en av de variablerna, vi har ju X och Y hela tiden, eller A B eller IF eller så. En av dessa variablerna, det ska göra det till noll. Hur ska göra det till noll? Det ska göra att de ska vara motsatta, alltså konjugata på något sätt. Eh, att, så att, till exempel här nu då, om du tittar här, om jag skulle addera den här då får jag 6x och den här är noll. Varför det? Därför att jag är positiv och negativ och sen har jag 3 och 3. de är motsatta. Samma tal men motsatta, då är det noll är lika med 30. Så dividerar vi båda x, med, nej nu, min hjärna. Båda med 6 menade jag, så har jag x är lika med 5. Ibland min hjärna eh, springer iväg, att jag har redan löst den. Men ja, x är lika med 5. Jag skriver samma här, 2x är därmed 3 i är lika med 16 och sen vi har 4x och 3 med 3i är lika med 14. Då, då vill jag göra x till 0 istället, inte i. Vi komplicerar saker och ting. Därför det här är additionsmetoden, vi ska använda additionsmetoden hela tiden. Inte med ersättningsmetoden, Då får jag göra det. Egentligen jag kan jag använda här, ersättningsmetoden här. Då kan jag 2x är 3 i är lika med 16 2 multiplicerar med 5 och därmed 3 i eller lika med 16. Så har jag eh, Minus 10 där Minus 10 så är 3 i är lika med 6. Eh, dividerar, dividerar med 3 och dividerar 3y är lika med 2. Då har jag använt en ersättningsmetod men på grund av att jag går igenom om additionsmetoden så går jag igenom även när jag ska lösa x eller i, så att jag får x som blir 0. Hur gör man det? Då ska jag tvinga den här 2 och 4 så att de blir lika. Det betyder att jag ska multiplicera med 2. Men jag vill också att de ska vara olika tecken så det måste vara negativt 2. Men jag kan inte bara multiplicera eh, 2x med negativ 2, jag måste göra till alla termer i ekvationen. Så, nu är det klart att göra 4x negativ 4x subtrahera med 6y eller lika med negativ 32. Så är det 4x där, och där är subtrahera med, med 3y eller lika Uh, så so, den här är eh, 0 och den här är negativ 9 i Eller lika med 18 negativt Så so, om jag skulle dividera med negativ 9 där negativ nio. So, så får jag i är lika med 2 som vi har fått innan dess. Så so, skriver man här x är med 5 och sen y är lika med 2. Här är nästa. här. Lite mer komplicerat kanske men egentligen det gör den inte. Därför att om jag skulle multiplicera den här, alla den här med negativ så får jag negativ x adderat i y så tror jag med 6 är lika med 0. Har jag x Så adderat med sex y är med 12. elikamad null so then hardier null nu. sorry negative fem e six elikamad null so there is six so six is six though. yeah the hardyog negative fem e there er are all nu, elikamad Negativ 6, subtra vi betalet med 5 Med 5, Så är jag i lika med 1,2 eller 6 femtedelar om man vill. Men jag vill inte göra bara med x, jag vill göra också med i. Därmed 6 är lika med 0 så är jag i x är med 6 i. Uh, och därmed 12 är 0. Så jag vill tvinga 6 och ett, egentligen det finns ett där. Att det ska lika och sen samtidigt de ska vara motsatta tecken. Så om jag skulle multiplicera den här med negativ 6. Då har jag positiv 6 nu. Okay? Så Jag måste göra till alla Negativ 6. Tycker du, in, tycker du inte om att, att skriva så mycket så, så jag tar bort den. Så länge du har förstått nu så skriver jag istället här. Jag multiplicerar med negativ 6 så får jag så här. negativ 6x adderar med 6y. Subterrar 36 är lika med noll. Så här är jag x subtrarerar med 6y adderar med 12 är lika med noll. Dvd är båda led med eh, då hade den här 0 nu. Anom, det negativ 5x nu och den här blir, blir negativt 24. Subtra med 24 är lika med 0. Där vi med 24 båda led så har vi negativ 5x är lika med 24. Så har vi eh, det vi därmed 5 negativ 5 så har vi X är lika med 4,8 negativ. Så har vi här är X är negativ 4,8 I är 1,2. Okay. Ska vi titta på nästa då. Då har vi här 3 X plus, plus 2 är lika med 7, 2 X plus 3 är lika med 8. Då... Mm. Det betyder att jag måste göra dem likadana om du kommer ihåg minsta gemensamma nämnaren. R är ju 6 så jag gör här, jag multiplicerar den här med 2 och den här med negativ 3 därför att de ska vara motsatta. Så är jag negativ 6x Nej, inte negativ. Vad säger jag, Ingen negativ där. Det ska vara 6x därmed 4y är lika med 14 och den andra är negativ, 6x så det är lika med, med negativt 24. Så har jag den här 0. Nej den här är 9i -E. är 3 multiplicerat med 3 är ju 9. Så har vi negativt 5i eller lika med negativt 10. Vi drar med 5, alltså negativt. Så har vi i eller lika Okej, okay. vi skriver en gång till 3x är därmed 2i är lika med 7 och sen 2x är därmed 3i är lika med 8. Det är samma sak med i, vi ska göra den till 0 så jag multiplicerar den här med 3 denna gången och den här med negativt 2. Så får vi, vi 9x är därmed 6i är lika med 21 och den andra är negativ 4x subtra med 6y är lika med negativ 16. Så den här är noll, så har vi 5x är lika med 5. Dvd med 5, dvd med 5. Så har vi x är lika 1. Så har vi x är lika med 1y är, är, är lika med 2. Det var inte så svårt. va? Okej, okay, ska vi fortsätta. Vi, vi har den här ekonsystem som har ekvationer med nämnare. Vi har gjort ju lite med ekvationer med nämnare. Det viktigaste är att vi ska få bort de här äh, nämnarna. Till den, så. Och sen vi ska genom att multiplicera alla termer här med det minsta gemensamma nämnare. Just nu är det sex, alltså 3 blir sex. E, två kan gå till sex också, inte blir sex kan gå till 6. Okay, då gör vi det, så har vi 6x genom 3, sultrerar med 6y genom 2, är lika med 42. Och den här nu, om vi skulle först sultera med 1 där, så, med 1, så har vi gemensamt nämnare, den här är 0 nu, så har vi gemensamt nämnare som är 12. Så har vi här då, så har vi 12 multiplicerar med Eh, 2i genom 3 och därmed 12 genom 4 eller lika med negativ 12 då. Därför att vi har negativ 1 där. Så den här blir eh, 2x subtra med eh, 3i är lika med 42 och den här blir eh, den här är 4, så har vi 8x 8y. Så jag ska göra om också det. Jag ska sätta in plus 8 i här så att det blir samma uh, rad i, i uh, variablerna. Och den här är 12x här. Så har jag... Den här är 3, Så plus Så det är det 3x Eller lika med negativt 12. Så, så om vi skulle Se till att de blir lika så den här blir Om vi ska göra den här multiplicerar med 8 och den här multiplicerar med 3 därför att vi har redan minus och plus där så blir det 16 x och 3 med 24y är lika med Då blir det 32 plus 16 320 plus 16 336 Och sen vi har också eh, nio x. Subtrahera med. Eh, adaramad med. i är med 36. Så har vi 21 x. Den här är 0. Nej, inte 21. 25. 25x och det här är noll som sagt är lika med 300. En om 25. Vi dividerar båda ledna 25. 25 så har vi x är lika med 12. Det är 4 av varje 100. så 4 gånger 3 är 12. Okay. det är 12. Det nästa blir vi kan lösa det genom att Om vi skulle ta bort här nu då Den här tar vi bort så Jag ska ta bort där också Då har vi Jag multiplicerar den här med 3, den här med 2 så blir det negativ 6 och positiv 6. Så har vi 6x 3 med 9 i eller lika med 126 And we have negative 6x uh, subtrair 6 6 non e alicamad uh, negative sugar fira a positive sugar fira. Yeah, and then null. So, we negative sugar fem e alicamad undra Yeah, dividera with negative sugar fem negative sugar fem. Så so har vi 6 x i e. E är i en del. y är med e 104 plus 2 är 6. Så har vi värde på den, x är 12 i e är 6. med 6. det har negativ där, så negativ där. Så vi har negativt 6 där. Okej. Okay. Det var det. Om ekonsystem om, uh, med additionsmetoden, om du är redo så går du till 111 till 114, 21 till 21. Nästa.